Jo! Nej! Va? Nej! Farbror Sam! Jag vet vad vi borde göra. Vi borde kolla batterierna i rökvarnaren. Bra idé, James. Det är mycket viktigt att rökvarnaren fungerar som den ska. Okej. Okej. Vad tycker ni? Den blir jättefin. Jag är faktiskt riktigt imponerad. Fin, va? Stor och vild. Tillräckligt vild för Honty Pondys vildmarksgäng. Vi borde fotografera den. Bra idé, Malin. Om alla tar och ställer sig framför björnen. Vänta bara till Newtowns vildmarksgäng får se det här. Gå en bit bakåt. Bra! Så ska det se ut. Okej, kan alla säga... Garr! Garr! Men vad katsingen! Vi borde ringa brandman Sam. Det går inte! Radiosändaren i tältet! Jag springer till räddningscentret och ringer efter hjälp. Ture och jag ser till att alla är i säkerhet. Kom nu, barn. Åh, hoppas att elden inte sprider sig till skogen. Larmet är testat, farbror Sam. Batterierna funkar. Bra jobbat, James. Du klarar brandman Sam-utmaningen. Hurra! Oh. Nu ska jag bara klara av det här. Vi är hemma! Ja. Oh. Farbror Sam. Brandalarmet går och snart har vår Sam ryckt ut med fart. Ingenting går Sam förbi, vet vart han ska hugga i. Nu är vår hjälte.